Trusted by Papa Dre. Hur kan en häst smyga sig in på det där viset? Jajamän, välkomna tillbaka till det International EU-kvalet 5, 10 i 5, så ska jag säga dem i rätt ordning. Och ni kollar på Dota på svenska med mig, at the FNA, som är mig så har jag Mats Blevd Nilsson. Vi kollar på Alliance mot 4Anchor Sea Captain, den första matchen för dagen. Och Alliance fick tyvärr spö i första matchen utav 4Anchor Sea Captain. Men det är bäst av två, första matchen spelar ingen roll, men det betyder att man som mest kan få en poäng för Alliance från den här matchen. Och inte föga oväntat så väljer Alliance att banna ut Leshrac i andra matchen. Ja, nej, men det tycker jag. De gör helt rätt i. Matumba-man spelar ju en väldigt, väldigt stark Leshrac förra gamet och visade att han behärskade den hjälten väldigt fint. Och det är en hjälte som fungerar extremt bra, har vi sett hittills i den här versionen. Mm. Den här när man ganska tidigt kan gå ihop som fem och pusha på. Och det är men väldigt fint spelat av Matumba, men något annat kan vi inte säga. Nej, och just det att de hade en lineup som var ganska, alltså, eller snarare att 4Anchor Sea Captain hade en ganska schysst lineup för att just störa ut Alliance, det de ville göra. De hade en IS som kunde avbryta deras inhoppningar från långt ifrån. De hade en tung SF som gick mech, BKB. Det var svårt att få någonting gjort tidigt för dem. Ja, absolut. Sen, alltså båda supporten i 4AC spelade ju väldigt fint. Mm. Man plockar till och med upp Keeper of the Light här igen. Så mycket tycker man om den hjälten. Och vi har ju sett, vilka är det då? Är det Cloud9 som, ja, Misery brukar ju köra den väldigt, väldigt fint ihop med till exempel då Fatas Dragonite, ja. Mm. De gör ju supercoola kombos, de två ihop. Och vi såg ju även det att de hade ju kombosen i sig, 4Anchors också förra gamet, de, ja, med Blinding Light och in till Leshrac-stunden som redan var laddad. Det är riktigt snyggt spelat. Men vad tycker du om Bixen hittills då? Ja, hittills, jag tänkte precis komma till det. Gyrocopter, Keeper of the Light, fantastisk kombo från 4Anchor Sea Captain, just eftersom att har du maxat Chakra Magic så är det i princip en sekunds cooldown på Rocket Barrage. Så du kan lägga i princip två stycken på varandra, vilket är en helt sinnessjuk kombo ganska tidigt. Nature's Prophet, Rubik känns som väldigt mycket Alliance. Bulldogs Prophet såklart. Vi får, när allting annat inte fungerar, då går man tillbaka till det som fungerar, och det är ju en profit. Jag tror att de vill ha den i varje game typ, men den bannas ju ofta av motståndarlaget. Ja. Förra gamet var den ju bannad direkt till exempel. Men och Rubiken också, alltså Rubik är en sån hjälte som jag tycker fungerar exceptionellt bra i och med att det är, alltså man pickar, alltså i den här patchen ska jag säga, i och med att det pickas otroligt mycket spellintensiva heroes som har väldigt mycket push spells, eller alltså det brukar ju se ut så i alla fall, så tycker jag att Rubiken är en väldigt fin upplockning som, och sno saker av dem, och dessutom så är Rubiken hjälte som kan sätta upp väldigt bra fighter, bara man får lite mobility, typ Blink Dagger, Force Staff, något av dem. Ja, men visst är det så. Ja, och framförallt det som kanske ofta underskattas med Rubiken, nullfielden som finns, att i en patch där väldigt många plockar just magical damage, då har Gyrocopter eller Rocket Barrage magic damage, Homing Missile magic damage, Ultin magic damage, alla de blir ju så mycket sämre utav en nullfield. Ja. Nullfielden, om visst fungerar den så att spelsen gör mindre. Ja. Helt enkelt. Ja. Det är som en magic resistance kan man säga. Ja, men precis. Och den funkar även, ska man komma ihåg, på creeps. Så att om jag inte, ja, nu ska jag kan vara fel, men det fungerar även på creeps, vilket gör det bättre för Prophet till exempel. Mm. Ja, det står inte här på den, men nearby Rubik's Mastery of the Arcane protects nearby allies against weaker
Nej, jo, against weaker magics, granting them magic resistance. Ja, vi får se. Så jag för mig att den ska fungera på creeps också, men det vi märker. Det blir fadebolten som gör det. Ja, just det, såklart också. Så är det. Yes. Ja, Undying, Leshrac, Phantom Lancer, Tusk bannade från Alliance, Queen of Pain, Wisp, Shen och Shadowfiend bannade från For Anchor, Sea Captain. Och For Anchor plockar upp Shadow Demon, och det här är också en sån här level 1 kombination som man kan se här med Shadow Demon Disruption, Inti Gyrocopter, Rocket Barrage, till Illuminate, till Homing Missile. Ja. Äckel, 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 äckel. Bulldog kommer inte ha det så kul på den här offlanen om man går dit. ja, det vet vi inte, men antagligen så blir det en väldigt tråkig vistelse om man vill försöka få experience för en offlane som en solospelare det här gamet. Nej, det är jobbigt. Han får verkligen använda alla trick han kan med sina treants för att dra creeps och vara så jobbig som möjligt. Men det är också det som jag sett som är väldigt effektivt i nyaste patchen, är att man egentligen nästan inte farmar någonting med profeten på offlane, utan att man istället är superaktiv med sin teleport istället. Ja, that kind of Dota you like is coming back in style. Nej, men det är ju, Bulldog har gjort det sen, ja, det var kanske han som uppfann det, jag vet inte. Han som fick det att fungera riktigt, riktigt bra för något av de stora lagen först, i alla fall i Dota 2. Och Nightstalker blev upplockad. Nightstalker plockar från Alliance och Bloodseeker för For Anchor Sea Captain. Det är väl en trixie Bloodseeker. Det känns verkligen som en trixie hjälte. Det gör det verkligen. Men vad ska de sätta? Ja, nej, det är väl inte helt dumt egentligen. Alltså, mycket silence, stora AOE damage från Bloodriten som gör det svårt för Alliance att pusha, om man det är så att man vill pusha med Propheten och hans träd. Kan det vara så att man vill plocka upp en Zeus nu i mitten? För Alliance? Nej, för Anchors menar du? Ja, det är väldigt fint ihop med Bloodseeker, men den funkar ju bara dock i en viss AOE nu. Ja, jo, det vet jag. Alltså, de måste vara inom alltså Bloodragen, ja. Absolut. Men den är också fin för att se om någon blir låg. Alltså, det händer ju flera gånger per game. Ja. Normalt sett att man typ farmar. Man är på väg hem från toplanen till exempel, och så tar man creep camps i skogen. Men nu när man möter en Bloodseeker så vill man inte riktigt göra det. Och speciellt inte då man möter en Zeus. Nej. Ja, absolut. Jag ska säga också till de som säger att det är eko in-game på mig. Jag har faktiskt ingen aning vad jag ska göra åt saken just nu, varför det är eko för mig. Jag ska försöka att lösa det till efter den här matchen. Just nu så kan jag inte lösa det med den här matchen, utan vi får försöka lösa det till nästa match, tyvärr. Jag gör allt från min sida så att det inte ska hända. Men, men jag har aldrig varit med om att det har varit eko innan, och jag har inte ändrat några inställningar, så att... Nej, jag har inte heller ändrat några inställningar förutom den här nya mikrofonen då, men nej, jag vet inte. I don't know. Det blir en till slardare i alla fall för Alliance som fjärde upplockning. Och, så, kan funka bättre nu. Vi får se. Slardare i alla fall för Alliance ännu en gång, ja. Yes. Men det är ju en Nightstalker support antar jag till Magicka, det har de gjort många gånger tidigare. 10 seconds remaining. Ja, precis, det bör det vara. Jag tror inte att det är Pycat som ska köra den. Men undrar om inte man ska banna ut en Zeus här. Jag funderar på om man inte, alltså om man plockar slardaren för att man ska kunna... Jag tänkte om man ska köra en dual mid med Rubik en slardar bara för att sätta press på vem de nu sätter där. Men det blir en Storm Spirit istället. Oj, Storm Spirit... Du som spelar mycket Templar Assassin, hur kul är det att möta en Storm Spirit i mitten när man är Templar? Ja, jag skulle säga att den är relativt jämn. Är den det? Ja. Det känns som en lane som Theon kan totalkrossa, i och med att Stormen har en så kort range och man har inte riktigt någon bra metod för att få bort Refraction. Nej, absolut, men... Problemet, hade det varit förra patchen, då hade jag sagt att Theon skulle vinna den här ganska lätt. Men i och med att alltså, det är lätt att rotera för Alliance, jag tror att de dessutom kommer köra en aggro try här. Så att de kommer vara ganska lätt att rotera in på Theon och hålla runor åt stormen. Vill man köra en aggro try här?
Ja, det jag tror också att de kommer att göra det, men vill man det egentligen? Man är nog alltså, inte jättesugen. Nej, men för jag tror att det är väldigt lätt att förlora den lanen. Mm. Och samtidigt som jag säger det så tror jag också att det är väldigt svårt för Bulldog att inte Matumba man... Nej, ja, Bloodseeken ska få farm, men nu verkar det som att det är Trixie som farmar. Okej. Okay. Ja. Jag hade superfel på Bloodseeken. Men du kan väl introducera Foreign Crusty Captain? Jajamän, och först här i blå mössa så har vi Boogie som kommer att spela Shadow Demon. Valix, han plockar ännu ett game upp, Keeper of the Light. I mitten kommer vi ha Nemphy på Templar Assassin. Trixie, han kommer att spela Gyrokoptern. Och sist har vi Matumba Man på Bloodseeker. Ja, en av de nicknamesen som man ändå får säga är absolut trevligast att säga. Ja. Det liksom rullar sådär härligt från tungan. Yes. I Alliance, där har vi Bucking Mad. Han kommer att spela Nightstalker. Acke, han kommer plocka upp Rubiken. Sen har vi Pikat på Storm Spirit. Han kommer gå mitten. Vi har Monster, Lorda på Slardar. Och slutligen Admiral Bulldog som kör Nature's Prophet. Han har stått kvar i basen för att kunna spåna ut sina små... Tredans. Jajamän. Snabb rapport här när det inte händer någonting tidigt så kan vi säga att det står 6-11 till NIP i game 2 och just nu är det Era som farmar bäst på sin Phantom Lancer. Yes, så det är alltså sänds ju just nu i twitch.tv/blood. Det är våran systerkanal under TI5, så där får ni gärna titta in. Skriv en utropstecken på G så hittar ni all information som ni behöver. Det är också information om tävlingar som vi ska köra senare idag. Det får ni inte missa om ni stannar kvar här. Ja, Storm mot TA. Vi får se här. Jag skulle sätta Pikat som en bättre midspelare än Nemphy. Skulle du hålla med mig då? Ja, absolut. Fast nu tycker jag dock att han spelade väldigt bra på SFM förra gamet. Och med topplanen Bulldog hittar ut av Trixie men missar nästan allting i sin Rocket Barrage. Drog igång den lite tidigt där samtidigt som Bulldog också har gott skor. Men vad ska de göra? Vadå, ska de köra den här lanen? Det kan vara en support gyro faktiskt från Trixie kanske. Ja, weird i sådana fall. Det är ju en typisk gammal Alliance-grej det där med en support... Support Gyro om... Det gjorde ju Acke väldigt mycket ett tag där jag spelade Support Gyro-kopten. Men ja, det är väl på väg tillbaka då kanske? Ja, jag har inte en aning faktiskt. Jättekonstigt tycker jag. Jag tycker att det här är superkonstigt. Man har helt släppt sin vad heter det? Safe lane. Det finns ingen som farmar där nere nu. Nej, Trixie kommer väl ner nu. Jajamän, ja. Det är väldigt konstigt spelat, tycker jag. Bucking Mad, här kommer Disruptionen. Här kommer Trixie in också. Det är Bucking Mad som ligger jobbigt till. Men det finns ett lyft från Acke. Lorda var där, men han backar undan. Men det blir ingenting av det där. Missade lite lästigt för Lorda, men ingenting mer än så. Nej. Går väldigt bra i alla fall tidigt för Pikat i mitten med last-hittandet. Han leder den ligan just nu med 15 last-hits mot Theons 7. Så där fick jag lite fel, jag då, som trodde att Pikat skulle få det jobbigt mot Nemphy i mitten. Ja, men fördelen som Stormen har tidigt mot Theon är just alltså Static Remnants. Theon vill ha så låg range att hon kan inte riktigt stå och harassa bra långt ifrån, så att hon måste gå in och få refractions. Det är lätt att slå bort, då tar man mycket damage från Static Remnants, så att ja, det är svårt för Theon att agera tidigt. Ja, det är det absolut, men den här trilanen, den är farlig. Alltså, vi ser ju att Valix står där inne och laddar upp de här Illuminatesen, och skulle Lorda gå bort sig lite då, ja, då blir det tungt. Alltså, för då kommer han att bli disruptad in i en, om de nu sätter timing, in i en Illuminate. Och dessutom en Rocket Barrage. På det, ja, precis. Ja, det är inte kul, inte roligt alls, men de har också en helt okej sätt att vända. Jag menar, de har en Silence på Bucking Mad om de skulle behöva det, vilket gör att de kan ju stoppa till exempel Gyrokoptern från att slänga av sin Rocket Barrage eller liknande, så att man kan ändå bryta den
fighten. Men här kommer Lions. Smoken finns på Loda. Det känns som att man vill ta kommandot här och vänder in i skogen istället. Yes, och den här gången ser vi att Loda gör tvärtom och lägger två stycken i Slithering Crush. Oj, här Bucking Mad. Ja, Bucking Mad, men nu ja, han drar också ut dem åt fel håll. Kan Foranker C-Captain hitta det här? De hittar Boog i alla fall, Stullowen sitter och här kommer bli First Front för Alliance. Trixie då, kan han ta sig undan från det här? Bulldog har tepat ut, det här kan bli en double kill för Alliance. Stunnen sitter och det är double kill för Alliance. Bucking Mad har 16 HP, men vad spelar det för roll? Ja, men framförallt får Loda den här double killen. De två killsen han inte fick tidigt i förra gamet är nu på honom. Och det är riktigt, riktigt mysigt faktiskt. Ja. Nu verkar det som att man gör ett rotage här. Man kommer att rotera upp Loda på topplanen och Bulldog kommer att stanna kvar här ser det ut som. På offlanen. Och jag tycker att det är helt rätt för den som går bäst just nu i fyra four anchors, jag säger olika varenda gång, det är just Matumba Man här på topplanen. Mm. Och kunna stänga ner honom nu, då stänger man ner stora delar av fyra AC. Varför säger jag olika varje gång? Det är någonting fel i mitt huvud där. Det är accepterat här i den här kanalen. Ja, tydligen är det så. Ja, vi kan väl kolla lite networth lite snabbt. Det är ändå 5 minuter in i matchen. Och det är Stormen och Theon som ligger väldigt jämnt där uppe. De som inte har varit med någonstans annars. Sen så är det Bloodseeker på topplanen. Och sen så har vi Loda och sen så Admiral Bulldog. Den som går sämst utav coursen, det är Trixie. Yes, men jag tror att det är mycket tack vare den här inledningen också. Han går topp där och får väl inte så mycket uträttat kanske. Ja, det är som det är. Ja, nu är resten här uppe. Man har faktiskt fått ut en silent på Bucking Mad och man inte till lyftet från Acke in på Bloodseeker. Men det, man sätter ändå sig lite i press här. Vad tror man? Man har en Rapture så man skulle kunna gå in på någon. Det är en ganska dålig... Han är mycket svagare nu, Rapturen. Ja. Och alltså, man kan nog inte... Då måste det komma intälpningar. För man kan inte lägga en Rapture och hoppas på en kill här 2-3. Då ska det vara något riktigt stort misstag från Alliance sida. Eller att man har sett att de har roterat bort. Då kan man såklart köra. Mm. Men jag kan tycka lite att Rapture och just Shadow Demon är väl kanske inte den bästa kombon. Däremot Silencen och Shadow Demon är en riktigt fin kombo. Mm, ja, absolut, jag håller helt med där. Samtidigt som vi välkomnar in Eskils i familjen som nybliven subscriber. Real Eskils faktiskt. Oj. Nu hoppar man in på Trixie på botlinen. Här kommer Pikat. Har de nog med damage? Bulldog tepar in. Kan man få ut träden? Jajamän, det kan man. Och Trixie. Fint. Superdöd för honom. Han får en S4-runa Pikat och det är allt som krävs. Jajamän. Riktigt fint spelat och bra rotage av Pikat. Precis när runorna, när Orgen börjar gå ut också, så det är en fint tajmad. Mm. Och det är väl det som jag känner just nu inte fungerar riktigt för Four Anchor C-Captain, är att det går bra för Loda, mycket bättre än förra matchen. Det går bra för Storm och framförallt det går mycket bra för Admiral Bulldog som bygger mot en snabb Orchid ser det ut som ändå. Med yes. Två stycken sangemaskar. Och får man ut alltså den gank-kombinationen som Alliance har, pick-offen med blink på slärdar, man har bra med vision från Nightstalker så fort han får upp sin ags. Jag tycker det känns inte som att Frankers har något bra svar på det. Mycket sämre svar än vad de hade förra matchen. Ja, det har de absolut. Fast vi ska komma ihåg att de också har en otrolig pick-off potential lite senare i den här Templar Assassinen. Bara det kommer upp en blink eller vad hon nu väljer att gå. Det får vi se. Nu har hon köpt en flaska dock, och en ring av Aquila dessutom. Men får man säga att det går inte bra för, eller det är tydligt tecken när det går dåligt för ett lag, i och med att Trixie kan inte stå på bottenlanen, Valix kan inte stå på bottenlanen, man går ut i skogen och farmar och lämnar lanen helt fri till Admiral Bulldog. Ja, nej, det är inte ett gott. Tummar man på topplanen, man lyfter upp tummar man, men det är en disruption som kommer från Boogie, men in kommer Bulldog, han får en kill. Har han träden, han kommer inte ens behöva träden, han får en double kill på Boogie, och det där Alliance, så där ska man spela Dota.
Jajamän. Ja, riktigt fint spelat av Bulldog där, som hittar rotarslinnet på botlanen, eller från botlanen där. Ja, Trixie, han har inte den bästa av starter. Han har gått en ring av Basileus här i början. Så nu har man alltså två auror som inte stackar i det laget. Men det är såklart fint att ha en på lanen i vilket fall. Jo, nej, men det är just det. Ja, jo. Rupturen på topp sitter på Loda, men han kan väl ta sig ut från det där. Det kan han också. Yes. In på Matumba, men backing med där uppe. Ja, hela Lions nu samlade upp i sin egen skog faktiskt för att farma lite granna. Ja, det finns några stacks och sådär, så att Pikat kommer att bli mätt här i alla fall, ska vi hoppas. Mm, det var inte jättestora stacks ändå, men tillräckligt för att få lite farm. Frågan är, kommer han också gå en Orchids nu, Pikat, eller går han direkt på någon slags Bloodstone, tror du? Ja, jag gissar väl på att det blir Bloodstone, men i och med att Bulldog går en väldigt snabb Bloodstone. Nej, Orchids menar jag. Ja, man behöver inte två. Ja, alltså det är inte helt värdelöst, men det finns ju bättre saker. Han hittar Boogie, ska de hoppa in här? Man har inte Loda någonstans i närheten. Här kommer Pike att dra in Matumba, men Acke tar sig in från bakkanten. Kan han lyfta upp någon här? Boogie i alla fall, jajamän. Var är Bulldog? Acke väljer att tepa ut. Har han någon stund? Har han någon TP? Åh, han dör av Rupture när han tepar. Va? Nej. Nej, Shadowlin. Tar man skada av? Nej, men jag tänkte att han, alltså att han rörde sig innan han landade eller någonting. Aha, okay. Att han är okay. Det var precis på gränsen där att han skulle klara sig. Ja, och nu kommer man att trada lite torn här. Ja, det är inte säkert alls att Bulldog får det här tornet. Det pingas utifrån Boogie också att Bulldog pushar på här. Får se om man ska kunna svara eller inte. Annars kommer Bulldog att få det och ja, då blir det ganska bra det där ändå i slutändan. Nu är Valix här och stopp för det. Eller? Ja, att Bulldog kommer nog att ta det här ändå. Jajamän. Ja, och han ställer de här treantsen snyggt också ute i skogen så att han kan undvika. Och Bulldog tepar in bakom Valix här. Försöker att sätta ut träden, men han missar den faktiskt. Ja. Intentionen är det absolut inget fel på i alla fall, kan vi väl säga. Nej, det... Han spelar väldigt kreativt med sin Nature's Prophet. Backing med, du har hittat Valix här faktiskt. Om det skulle vara så att hon får en TP in med Storm till exempel, så skulle hon kunna få den traden. Men man väljer egentligen att backa undan. Det är Loda som har en blink nu så här. Nu kommer blinken ner till bottlinen. Backing med försöker att bodyblocka upp Valix. Kan han göra det här tillräckligt länge så är det stort. Där, nu har Valix hittat. Det är någonting fishy på gång här. In kommer Matumba, men istället Backing med träffar som Rupture. Var är damagen? Var är Loda? Ja, här kommer Bulldog istället. Loda, nej, han hoppar in på Boogie, gör han. Trixie kommer in multin, kan de vända på det här? De har inte fått dö på någon ännu. Bulldog väl att tepa ut en disruption på honom. Och han kan inte fightas det där. Ja, han får i alla fall dö på Valix, men nu kommer resten av Matumba. Men Trixie vandrar in också och det är död för Bulldog. Ja, det blev inte värt det där i slutändan. Bra spelat av Valix också. Kolla bort nu. Bulldog. Boogie dör utav Pikat och väljer att tepa ut. Ja, och alltså när man gör så där, när man hoppar in långt, det kan kännas så här, oj vad håller han på med? Oj, i mitten här pressen. Jag ser Acke jagas in utan Enfi, men lyftet är lite för mycket. Jo, det jag skulle säga i alla fall. När man hoppar in så där, oj hur kan han dyka så långt? Han kommer inte knappt ha någon mana kvar. Faktum är att det är bara en person som på ett bra sätt kan avbryta en TP just nu i Four Anchors. Ja. Och det är just Shadow Demon. Så hoppar man in på en Shadow Demon med lågt HP och får ner honom, då kan man vara ganska trygg. Nu har man hittat Nemfy i Ancient Sun, men man kan inte ta den fighten tyvärr. Tyvärr så märkte de det lite sent. Yes. Och Bulldog tar sig ner till bottlinen, har maxat upp TPN och Nature's Call och är nu egentligen bara 500 guld ifrån sin Orchid, samtidigt som Pikat får en kill i mitten på Keeper of the Light. Inte den viktigaste killen, men alldeles lagom. Och point booster där signalerar att han är på väg mot en Bloodstone. Yes, Nemfy är den som har bäst form just nu i alla fall på den här Templar Assassinen och har köpt upp en Mithril Hammer. Blir det en snabb Desolator, tror du?
Jag tror att det är BKB, jag faktiskt. Okej. Okay. För Alliance. För att, jag tror att de kommer vilja fightas i Four Anchors, precis som de gjorde förra gången. Och Desolaten, den känns inte som att den passar in riktigt. Inte när Alliance har fått så bra start som de har fått. Nej, jag är osäker. Jag kan tycka att det är, skulle man få den nu på 15 minuter ungefär som man kommer att ha i sådana fall, då är det en väldigt fin timing på en Desolator. Om man kommer att, ja, där hade ju Bucking Mad varit död till exempel. Oh, vilken bra block från Bulldog dock med sina små gubbar. Men det, han har ju en DD också, så det spelar ju in. TP upp till toppen från Boogie. Man vill hoppa in på Loda här. Loda har ingenting. Han väljer att tepa. Disruptionen finns från Boogie. Men det köper Loda många viktiga sekunder. Han kan dock inte tepa ut härifrån. Och han måste springa med Rupture. Och det är en död Loda det där. Bra kombination från Frank och C-Captain som väntar med disruptionen tillräckligt länge. Ja, fast jag skulle nog inte säga att det är lika bra rotation. Oj, botlanen går man in på Trixie här. Kommer man att kunna få ner honom? Bulldogs slår ett slag på ett creep där istället. Jag tror dock att det inte hade spelat så roll. Och här tepar man ut direkt. Man vet att det inte går att avbryta och väljer att bara ta sig undan. Alliance spelar väldigt, kan man säga, flyktigt spel. Ja, det kan nog ha lite konstiga syftningar där. Oj, nu råkar jag slå till mycket. Men... det verkar för övrigt som att jag får rätt här på Desolaten. Ja, det blir så. Eller för övrigt, ja, det verkar inte så. Det är så. Han har bara 200 kvar till den. Ja, men... nej, absolut. Jag tycker inte att det är ett dåligt val av honom. Nej, det är alltså, anledningen till att jag inte tycker att det borde vara en BKB heller, det är just för att det blir så tidigt, så att den blir väldigt, väldigt, den blir dålig, den faller av alldeles för tidigt. Botlanen i skogen. Vad tombar man om man hittat Disruption på Boogie, men här är ju Bulldog också, och Boogie kommer att dö. Och nu vänder man sig om till Matumba, man slänger ut sin stora fina grej, men det spelar ingen roll, Loda dock blir vänd på, och nu är det Alliance på bakfoten, för samtidigt så har Bulldog dött och Bucking Mad måste springa undan och 4 sekunder kvar på sin TP. Kan han ta sig ut från det här? Det finns en slow från Theon om bara någon sekund. Bucking Mad, men det har ingenting heller för att avbryta TPS. Och Bucking Mad, oj, kommer undan. Ja, det är darkness, så att de ser inte så långt. Nej, och i och med att det inte finns någon mer som kan... Han hade i princip kunnat ställa sig direkt där till TP. Att de hade inte... Ja, de kanske inte hade haft nog med skada, men det blev inte så. Men Desolaten är uppe på Temporal Assassin. Och det betyder att hon kommer att göra otroliga mängder skada. Riktigt, riktigt smärtsamt kommer det att vara att bli slagen av henne. Ja, det märkte man ju. Bulldog dog ju som en fluga där. Ja, hon är också så... Det är en sån hjälte som är otroligt svår att kontrollera i fighter i och med, och sen när hon får en blink då blir det ännu värre. Ja, vi får se. Det kan bli jobbigt för Alliance. Kan bli, jag skulle inte alls bli förvånad över att se att det blir jämnare ut sig någonstans, att det blir typ 13-13 eller så. I kills menar du? Ja, precis. Ja, alltså att det kommer att börja jämna ut sig i kills nu när hon har Desolaten uppe. Om hon bara kan hitta enkla kills liksom. Jag menar, får hon bara in en slow på en ensam spelare så är de mer eller mindre döda. Kanske inte, ja, eller inte Pycat, Bulldog eller Loda då kanske, men... supporten. Ja, här kommer Four Anchors Sea Captain upp i mitten. Raptor sitter på Acke, han väljer att stanna kvar. Han väljer att försöka sno lite spells, men silencen kommer och det finns ingenting de kan göra för att rädda honom. Resten av Alliance är faktiskt topp. De väljer att försöka ta det, försöka trada lite grann. Men det är svårt att trada, de har inga riktigt... ja, det är Bulldog på bottenlinen såklart. Och Stormen på topp, men det är ändå inte riktigt nog. Man får inte dö på topptornet till exempel. Nej. Verkar som att det är på väg en Necrobo på Admiral Bulldog. Kan också vara så att man ska gå en Sange, men inte... Ja, han kan ju gå Sange Yasha om det skulle vara så. Ja, jag tänkte på att han skulle gå en Silver Edge, men... Bucking Mad, långt ute, långt nere, slåad utav Trixie och han kommer att dö, men samtidigt Pika toppar in. Tog han den där? Det är Loda som plockar upp Aegisen faktiskt. Vilken vändning av Alliance, och det där dör också Keeper of the Light. Trixie fångad, Trixie slåad, Trixie stunad och Trixie är död! Team Wipe för Alliance. Fenomenalt spelat av Alliance, alltså wow. Jag såg inte det där.
Alltså, eller jag såg det precis hända, men jag såg inte öppningen på att de skulle kunna klara det. Men i och med att de hade lagt cooldownen innan, de hade lagt purgen innan för att få dö på backing med, så fanns det egentligen ingenting kvar som kunde kontrollera dem i fighten, så att säga. Så att det fanns en otroligt fin öppning där. Väldigt vaket av Alliance. Ja, fantastiskt spelat. Och det, alltså det modet som de har där, bara hoppa in Lorda, hoppa in Pyke, hoppa in, att ta den fighten, jag tycker det är så fint. Det är ingen rädslor efter första matchen, utan det är liksom skit i respekten. Tror du Lorda gäspar nu och säger åh, tack för ägelsen? Ja, så himla enkelt game. Ja. Game is hard. Ja. Nej, men väldigt, väldigt fint spelat av Alliance och Bulldog, jag vill se vad du går för någonting. Alltså, vad finns det egentligen för passiva som är värd? Alltså, jag tänker sluta Cyblades att fungera. Breakar man den? Cyblades är väl... Det är en passiv, så den borde inte fungera längre då, nej. Nej, den är stor och sen Thirsten, alltså så att inte... Bloodseeken blir super snabb i fighterna hela tiden. Jag vet inte om det är värt det eller så, men det kan ju också vara värt att ha en Shadowblade eller vad heter det nu då? Silver Edge. För att kunna splitpusha någorlunda tryggt. Ja, men absolut. Det tror jag. Ja, du ser, det blir en Silver Edge. Ja. Bra, nice. Bra call. Ja, vi kan väl dra och kolla lite XP-grafer och guldgrafer lite snabbt. Wow, vilken förändring i XP-grafen. Ja, den här Rush-fighten visste vart den ville i XP-grafen och likadant i guldgrafen också. Ja, 7500 guld. Ja, jag är ingen havsforskare, men det där ser ut som ett avgrundsdjup. Här kommer Matombaman, fångad av Lorda och Acke, men det är resten av Frankers Sea Captain som kommer in, men det är Bulldog som har kuttat av deras pojk. Här kommer Pikat in på Nemphy. Nemphy har inga reflections, så han är också död. Vilket spel av Alliance, helt annorlunda. Ja, men jag verkligen jag satt precis och tänkte på det. Alltså, det känns som att man verkligen, det är såklart beroende på vilket lag man möter också, men det känns verkligen som att Alliance har hittat hem. Oj, de går in på Trixie här nere också, jättelångt inhopp av Pikat som får tag i Valix, så här går man in på Trixie och Trixie kommer även han att falla. Det är ytterligare en teamwork. Oj, för Alliance. Oj. Det här gamet ser riktigt mumsigt ut för svensk Dota. Det här var fantastiskt spelet av Alliance. Två teamfights som totalt vänder det där. Och det känns ändå som att nu är den här enpoängaren i alla fall från första best of tvåan säkrad. Det är ju så, en poäng för 1-1 och tre poäng för en 2-0 vinst. Och det här sätter ju Alliance i alla fall i en lite bättre position efter första matchen. Ja, absolut. Man måste ta poäng. Alltså, jag skulle nog nästan säga att man kan förlora en eller två matcher max. Alltså, sen måste du ta poäng i resten. Ja. Men du vill ju inte ha bara oavgjorda heller, utan du vill ha 2-0 vinster. Nej, och sen ur ett svenskt perspektiv, oj, Pika toppar långt in på Teon. Nej, men ur ett svenskt perspektiv så vill vi ju gärna att båda de svenska lagen vinner så mycket som möjligt, just för att Alliance och NIP är i samma grupp. Och då måste de komma ett och två om det är så att vi vill få med båda svenska lagen till TI. Jajamän. Ska jag säga också, nu när vi ändå har lite nedtid här. För er som precis tittat in, det här är TI5-kvalet för Europa. Det är Dota på svenska med mig, The Fnas, och Mats Blevd Nilsson. Som sänder. Vi sänder Alliance-matchen mot Foranker Sea Captain. Vill man se matchen med NIP så kollar man in twitch.tv/blood. Det är vår systerkanal där sänds alla matcher. Vi sänder alla matcher på båda kanalerna. Yes. Vi sänder inte alla matcher på båda kanalerna. Nej. Men tillsammans blir det alla matcher. Exakt. Så det är bara att titta över dit och hoppas på att få se, eller hoppas, ja, just nu hoppas jag i alla fall för att vi får se en 1-1 där också. Jag kan en snabb rapport. Lite spoiler bara då, till de som inte vill lyssna, titta bort, blockera öronen, så kör vi spoiler nu. Absolut, och just nu så leder då NIP med 11-15 mot Burden United. Yes. Och det är era som formar bäst, men det finns en gyrokopter i andra laget som har riktigt bra form också, så det, ja, men det är ganska jämnt, men nettledning till NIP.
Lätt nedling. Jajamän. Nemfy då bygger en blink nu på Theon, inte en BKB nu. Det kanske inte ens kommer bli en BKB för Theon matchen. Där måste jag väl ändå sätta ner foten och säga att jag hade nog förväntat mig en BKB. Ja, jag tror dock att den kommer som nästa item, men jag vet inte. Det kan ju lätt bli så här. Alltså vissa spelare, de har liksom ett sätt att spela på. Oj, nu ska vi se ett inhopp här ifrån Pycat som enkelt plockar av Boogie, men kommer inte att hitta någonting mer här. Han har redan 13 charges på sin Bloodstone. Mums, mums. Och kolla vad de dyker nu. Det är ingen respekt överhuvudtaget från Alliance. Pycat tänkte i 2 sekunder där, ska jag? Nej. Ja, och samtidigt får de dö på gyrokoptern på botlinjen. Det var därför de vågade dyka in så långt, för att de hade ingen cooldown. De kunde inte stoppa det där ändå. Nej. Vissa spelare, som jag var inne på gällande den här tean då, vissa spelare är lite fast i hur de spelar en hjälte och hur de sättet man bygger upp hjälten på och inte lika duktiga på att anpassa sig som andra spelare. Jag vet inte om det är det som är fallet i det här med Theon, men alltså blinkdagen är såklart jätteviktig, men det är ett mer aggressivt item än vad jag tycker. Oj, upp på topplane har de hittat backing med det här med Nemfy och Matomaman och enkelkill för Nemfy. Ja, man jagar och efter här kommer Pycat, vilket hopp av honom. Man jagar efter Nemfy, men de har ingen invis detection. Nu kommer Bulldog in. Här så börjar man banka på Matoma, men Matoma man drar igång sin blade mail. Kan man få någon mer damage? Nemfy tar mycket damage, hoppar in på Pycat. Pycat har ingen mana, men han försöker springa ut. Acke, vad har han snott nu? Han har snott slowen istället på Nemfy. Han backar undan. Pycat, har han någon AOE? Har han någon AOE? Nemfy, han måste akta sig nu, Pycat, så han inte tar för mycket damage. Där använder han sina charges. Här kommer gyrokopten in. Har de nog med damage? Pycat hoppar ut istället. Bulldog, invisen sitter. Kan de få dö på Nemfy? Pycat har manat. Kan hoppa ännu en gång. Acke kan bli offerlammet för det här om det är så. Ja, det kommer det också bli. Var är Loda någonstans? Där, han är i mitten och bara kottel. Ja, så kan det gå. Wow. Ja, den blev lite längre den där fighten än vad de hade hoppats på, tror jag. Ja, här kommer dock Bulldog och in på Trixie. Går de nu? Pycat har inte nog med damage riktigt för att döda Trixie. Men det spelar ingen roll. Och nu jagar man istället efter Theon och man hittar honom ute i skogen. Där kommer också Dustin från Bucking Mad. Äntligen har man fått upp någon slags detection. Har han en blink? 6 sekunder kvar. 7 sekunder. Där kommer också damage från Bucking Mad. Och det är det alla igen som spelar så fint nu. Riktigt, riktigt fint. Ja. Wow. Wow. Ja, men de spelar, det är ju så här jag vill se Alliance spela, aggressivt och alltså, men ändå kontrollerat. De spelar ju det känns så lugnt och metodiskt när de spelar sitt aggressiva spel. Jo, det är aldrig så att man känner att de kör på i en hastighet som de inte behärskar. Nej. Utan det är verkligen, det känns så kontrollerat när de spelar den här typen av Dota. Och ja, det krävs ett väldigt, väldigt starkt lag för att kunna hantera ett Alliance som spelar på den här nivån. Ja, exakt. Jag håller helt med. Nu kommer chatten ikapp till förra fighten, andra teamwipen. Ja, vi kan kolla lite grafer lite snabbt. 15 000 i networth nu eller experience för Alliance. Networthen ligger på, ja okej, 15 000 den också. Och Alliance tar ett allt starkare grepp för kring den här matchen. Yes. Tror vi kommer få se en Bulldog Prophet igen? I kvalet. Ja, det tror jag absolut, för det finns så många andra hjältar man måste banna ut också, ska vi komma ihåg. Det är inte en one trick pony. Alltså förra gamet, Bulldog gjorde inga stora misstag på den Phoenixen inte. Han spelade väldigt fint. Alltså jag skulle nästan säga att Bulldog just nu är ja, om inte den viktigaste, ja, absolut en av de viktigaste spelarna i Alliance, så som han har spelat på slutet. Han har spelat väldigt bra och han har dessutom utökat sin hero pool och är mycket farligare nu än vad han var innan han tog en paus från Alliance. Om jag håller helt med. Han är en av de spelarna som verkligen vet hur långt han kan ta sitt övertag. Nu hoppar de in på Matumba, men på topplanen inkommer Pycat, inkommer Bulldog och det är en kill till för Alliance. Ja, så lätt, så lätt. Bulldog plockar upp en Black King War på det också. Tack för pengarna.
Nu ska vi se i mitten här, hoppar man in bolloda eller frånloda, men de svarar direkt här ifrån Four Anchors. Ja, alltså. Ja, lodaktiv är BKB. In jagar man, backing med, har slowen på Valix, men slowen från cooldownen funkar faktiskt genom BKB, men det skiter låda fullständigt i, för han springer in ändå. Och nu har man hittat också Tion, och det är 5 mot 0 för Alliance. Wow, vad det går fort just nu. Det går fort i Dota, eller de brukar ju säga att det går fort i hockey, men Dota, det går fan snabbare ibland alltså. Jag har räknat till 4 kills där, jag vet inte ens vart den femte dog, men... Nej, jag vet inte vart... Dog Theon här i mitten alltså? Nej, det är Bloodseeken är ju fortfarande död, ja. Från toppen. Ja, precis. Bloodseeken. Ja, men jag såg inte när Theon dog. Hon bara smälte. Den var ju stod under torn och så hoppade Pikat in och vann. Och Pikat har 18 charges på sin Bloodstone nu. Det... Jag är förvånad över, han spelar så kontrollerat ändå, för att vanligtvis så tycker jag att man, när man ser Storm så säger, alltså jag är också den när jag spelar Storm, man säger jag hoppar in och sen ser man på hand och sen kartan före med spelarna, men nej, de spelar så samma spelt nu. Ja, jo, Pikat, det känns som att han har, oj, nu ska vi säga Matumba, han kommer väl bara smälta, han blir disruptad av Charity, men efter det så smälter han bara, och Pikat, ja, han hoppar ut här, han har dock en raket på sig som man får se upp lite för bara. Ja, lite grann här. Jag tror jag har ganska bra koll på det. Nej, det skiter man fullständigt. Man hoppar in på Valix istället. Här kommer Loda. Och nu spelar de så underbart, Alliance Trixie. Här kommer Pikat istället. Skiter i den här raketen. Pikat har mycket damage från Nemphy, men det spelar ingen roll för Nemphy ensam kvar. Kottel köper ut sig, men vad ska han göra åt saken? Ja, Scepter uppe på Bucking Man också. Alltså, enda sättet Alliance kan förlora det här på, det är att man gör stora misstag. 20 charges på Pikats Bloodstone. Four staff uppe på Rubik. Ja, Loda är väl på väg, antar jag, mot sin Assault Curious. Ja. Bulldog har 3200 guld. Ja, jag drar upp den här så vi får se lite items lite snabbt. Valix bygger ju mot sin Aghanim Scepter, men det går ju långsamt. Nemphy... Ja, han måste vara, det var en VKB han bygger mot, men det är inte lätt just nu. Oj. Bulldog köper upp en Desolator, alltså tänk dig den här nu, Silver Edge är in. Ja, kolla, vi kan, nej, inte på topp nu kanske, får se. Han behöver dust med sig om han ska köra där. Han har ingen dust heller, han köper ju, det här är någonting som jag tycker Bulldog gör väldigt bra, det är många andra Nitrotrof-spelare också såklart, det är att de alltid har med sin TP på Buller i dången. På Profiten, så att man, om det är så att man tepar in någonstans, så kan man alltid lägga träden på sig själv och tepa ut med TP-scrollen också. Yes, nu ska vi se här om Bulldog går fram lite för tidigt. Yes, ja. Hade han väntat lite grann där, men samtidigt har man pikat in på botten. Valix, ja, det är, att spela mot en Stormspeed så är så här fångad när man är underlevlad, det är något av det tråkigaste som finns man kan göra i Dota, ja, tror jag nästan. Hex uppe på pikat nu också, och 22 charges. Ja. Det finns en Rapture på Bucking Man, han försöker att tepa ut, men han vänder istället sig om, lägger ut slowen på Nemphy, och Nemphy är död. Matumba Man blir dragen utav Pikat och han är också död. Och det måste vara GG det här, det finns det här är, inte nej, de en de fortsätter fans. Köpa ut sig i alla fall, men det här kommer inte att fungera. Alltså Pikat har blivit alldeles för tjock i det här gamet. Och då är inte han mest farmens, utan det har Bulldog. Men alltså... de här itemsen på Pikat, 24 Bloodstone charges på nästan lika många minuter alltså. Ja. Det är helt otroligt hur Pikat, han spelar byxorna av sig nu Pikat. Jag tror att alltså, Alliance är också ett sånt lag som har jävlar anamma i sig. Du vet, när det går dåligt, man känner att förra gamet gick åt helvete. Vissa lag, de blir så här, ja, vi är helt chanslösa, vad fan ska vi göra mot de här liksom. Alliance, de blir typ förbannade och så vänder de på steken och sen visar de vilka som bestämmer, och det tycker jag, alltså så bra som Alliance spelar i det här matchen, det är inte ens i närheten av så bra som, eller blir det här fel nu? Ja, men, Four Anchors, ja. Inte ens i närheten av det liksom. Nej, men, och det var ju det här jag pratade om innan du kom in i samtalet innan första matchen tror jag. Okej, nu hoppar Pikat in. Disruptionen finns, men samtidigt hoppar Loda in också på Trixie, och Trixie blir bashad, han blir stundad, han blir dödad. Pikat står i mitten. Bulldog, han har aktiverat en PKB som han precis har plockat upp, drar igång sin ulti. Varför inte? Matumba Man, han är död, det är bara Theon som lever. Pikat drar ut honom i fontänen, säger skit i heal för jag har damage, och det är 5-0 igen till Alliance. Han köper en Manor Desolator också när han ändå står i motståndarnas bas. Och nu är det Mega Creeps för Alliance på 32-53. Ja, riktigt mysigt.
Skönt att se. I andra gamet, spoiler alert, NIP mot BU, så står det 14-23 till NIP. Jajamän, det kan man kolla på twitch.tv/blevd. Ja, wow. Can't GG because time rating, just det. Man har tjänar ingenting på GG, nej. Fightas till slutet. Ja, bra spelat utav Alliance. Jag skulle ändå vilja ge liksom hela den här matchen starta så snyggt med Alliance tidiga rotation där med Loda på level 3. Ja, verkligen. Roterar runt i hela skogen, kommer in med en smoke och Bucking Mad baitar ut damagen. Fantastiskt. Ja, väldigt, väldigt kontrollerat som jag var inne på av Alliance också. Pikat, ja. Kolla vilka stats. 15-0-13. Riktigt, riktigt vackert. 753 guld per minut på Bulldog. Ja, det här Alliance, om de får spela den här typen av Dota, då kan de slå vilket lag i hela världen som helst faktiskt. Mm. Ja. Ja, nej men det var väl allt vi hade att säga från den här matchen. Ja, absolut. Jag är glad att de fick plocka en pinne i alla fall. Yes. Ja, nu ska vi se. Okej, okay, ja, jag ska bara, det var Dre som hade skrivit någonting här. Det måste jag fixa till. Bra, okej. Okay. Ska du vara med på VM-match eller du hoppar nu va? Ja, nu är det så att jag ska förbereda mig för att åka iväg på ett genrep här med Brothers som heter, så det blir gig imorgon. Härligt, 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 härligt. Några shoutouts du vill slänga iväg innan jag släpper dig? Nej, men grymt att ni är här. Det är ändå mitt på dagen på en fredag. 716 tittare just nu när jag tittar i alla fall. Och ja... Tack så mycket för att ni är här och glöm inte att titta in på min kanal, den andra officiella Dota på svenska streamen, twitch.tv/blevd med W där. Yes. Och stöd den kanalen lite och de som kastar där. Just nu NIP mot BU där, om ni inte tittar på den så tycker jag att ni borde hoppa över och titta för det ser ganska lovande ut för NIP. Yes, det får ni jättegärna göra. Vi tar en kort paus här så ska jag bara fixa i ordning så att vi har få in min co-cast och jag ska få in koll lite grann på vad som pågår med schemat och så här, så kommer vi tillbaka om en liten stund. För er som är med och tänker på tävlingen och tänker vad handlar det här om? Jo, vi har en tävling där jag kommer släppa en bokstav efter varje best of två match. Det kommer släppas här och det kommer släppas i den andra kanalen. Då är bokstaven D som i David. Det kan jag alltså skriva upp och spara. Vi kommer släppa en bokstav efter varje bäst av två hela helgen. Och den som samlar ihop alla bokstäver på måndag kommer kunna ha ett ord som man kan mejla till en mailadress. Och då är man med i utlottningen av Andrej Sve Hoodie. Så de lojalaste och trognaste tittarna kan vinna där. Nu tar vi en kort paus, jag spelar lite musik och så är vi tillbaka om några minuter med nästa match. Och det är Navi mot London Conspiracy. Det hoppas jag ni inte missar. Tills dess, ha det så bra, sköt om er och ät mycket ost.